Ja, men vad ska vi göra här nu då? Ska du läsa, ska jag läsa? Din engelska är bättre än min engelska, så kör på. Är du säker på det? Nej, men jag vill bara ha en anledning att skylla ifrån mig på att du ska läsa. Varsågod. Okay. Capture a photo of the ghost. Have a member of your team witness a ghost event. Get a ghost walk for salt. Vi har en Joseph Davis. Ingen aning om vi behöver vara ensamma eller inte. Ja. Så. Ja, okej okay då. Då ska vi se. Får vi tänka på vad Bäret har lärt mig här. Jag ska försöka så gott jag kan här. Och en ficklampa. Jättebra. Ja, du vill inte ens ta reda på vart elen låg först, va? Jo, bara chilla. Bara bing. Bara bong. Ja, han är i källan. Man tryckte på knappen, okej. Okay. Ja. Okej. Okay. All right, then. Jävla amatör. Måste bara vända min mobil upp och ner, så annars kommer den här bara... Har du nyckeln? Ja. Jättebra. Jag är förberedd. Det är redigt. Det är redigt! Ska vi se, då går jag ner till källaren här då. Hör du det? Jag går ner till källaren. Wow. Wow. Woohoo. Imponerad. Så då. Så får vi chilla lite med termometern här nu. Jag försöker bara hitta ben. Ja, du fokuserar på det så länge. Men, vad har vi här då? Ingenting. Wow! Nice! Ja, men typ. Hallå, spöke! Hello! Okej, vart är du någonstans? Hello, spook! Övervåningen. Okej, du är på övervåningen. Spooky spook! Ja, det är okay. Väldigt spooky det här. Har du varit någonstans på nedervåningen än? Jag har varit överallt på nedervåningen förutom garaget typ. Ja, okej, okay, jag tänkte bara eftersom dörren var öppen här så... Excuse me, varför ligger en tavla här? Hallå? En vadå? Ghost? Vadå? Det ligger en tavla på golvet. Nämen. Det var därför jag frågade om nedervåningen. Öppnade du en dörr? Nu. Nej. Snälla säg att du öppnar en dörr. Jag hörde härifrån en, ungefär. Ja. Att en dörr öppnades. Här är det. Ja. Okej. Hallå? Var tog du vägen? Spöke? Vart exakt stod du? Okej, här. Tre. Typ här. För det är inte här inne heller, tror jag. Nej. Nej, jag har ett halsspöke, jag orkar inte. Eller ett garderobsspöke. Joho! Hej, hallå! Hallå, kompis! Fan, tog du vägen? Hej! Här är jag. Aha, det är ett halsspöke! Det är ett halsspöke. Okej, det var nytt för mig. Vad är halvspöke för någonting? Hallspöke! Jag tyckte du sa halv. Jag tänkte, vad fan är halvspöke för någonting? Det är ett halvt spöke. Bara två ben så börjar jaga oss här om en stund. Åh, fy fan. Nugget. Okej, men det är på övervåningen i alla fall då. Ja. Jaha. Okej. Okay. Vi gör ett average på 56 på sanity. Okej. Kan vi gita dig? Ja, det minsta jag kommer till på termometern är 3. Okej, men... Hello. Nej, men tjenare, snygging! Så bara... Men vi syns om en liten stund då. Jag kommer dö, jag lovar. Jag kommer dö. Du kan ju inte lämna mig här, Cassie. Jag dör.
content! Ja, vill du att vi avslutar eller? Nej, kör på det. Okej. Okay. Vart, vart dog hon? Köket. I köket? Nej, åh! Åh! Helvete vad det här var... Det här spöket blev triggad väldigt lätt, du. Okej, jag är körd. Jag är så körd. Hello, Hottie. Får man ragga på dig, eller? Hallå? Men kom tillbaka. Hallå? Ja, tja. Nej. Ja, oh, jag är öppen dörr. Jag är körd. Nej, men kom hit. Men. Är det över eller? Ja. Ja, då så. Nu kommer jag ut här igen då. Det var med ett aktivt spöke, du. Jäkla. Det är... Hjälp. Snygg var han också. Vad sa du? Han var jävla snygg då. Asså? Ja, då är det då. Okej. Älskar du står upp mot väggen alltså. Snyggt. Jag vet. Min hand pekar ut. Mm. Yes, touch me. Men då ska jag bara gå in och ta pengar. Ta kort på dig här också. Capture a photo of the ghost. Have a member of your team witness a ghost event. Get a ghost to walk through. Okej. Okay. Men, fuck. Ja. Min sanity är på noll. Vad skrattar du åt din jävel? Helt. Ja, lite grann faktiskt. Ja, men... det är på övervåningen i alla fall, har jag förstått det som. Ja. För att det blir så jävla... Tar vi kort på Cassie så hon får... Försäkringspengar. Titta bakom dig en gång. Okay. Frisbee. Vart? Okej, okay, lägger vi den där. Okej, okay, så jag ska gå. Jag ska bara gå och hämta salt. Spiritbox och lite annan skit. Hej, hej. Ja, men det var en bra början, Kassi. Det måste vi få se. Ja, jag dog under 5. Varför dör alla som spelar detta? Nej, jag förstår inte. Kan jag ta med mig denna, och så kan jag ta med mig en... Nu tog jag med mig allting förutom saltet. Ja, skitsamma. Kassi! För helvete! Where are you? Bakom dig. How old are you? Where are you? How old are you? Tillräckligt gammal. Nice. Nice. Vad fan kan man fråga mer? Jag kan lägga den där. Så. Ja. Du hade filmkamera på, va?
Ja, det hade du. Var den igång eller? Jaha. Men ja, det var bra då, bekväm. Då kör vi. Frågan är vart fan måste jag sätta ut den? Okej. Nu blir det jättebra så. Fan vad ful din hand är ut genom väggen. Jag vet. Ja. När fixar du naglarna senast? Usch! Usch! Aj! Sluta bit på dem! Slura! Slura! Ja, nu ringer det mitt upp i allt här. Nu ringer pappa. Vänta lite. Men då ska vi se här. Salt var det. Och så skulle vi ha... Vad behöver vi... Det ska vara på type of ghost with you, bla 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 bla. Okej. Ja. Ja. Tar vi en sån. Och så kan vi ta... Ta med en UV... Nej, vet du vad? Vi droppar den. Och så tar vi med oss UV-lampa istället. Man vet aldrig. Man vet aldrig! Precis. Håller du på att stöka... Kassi? Vad? Vad tråkigt. Vad menar du? Märks inte ens. Gillar du inte min höga? Jo. Jag tycker du uppskattar den jättemycket faktiskt. Ja. Det är bra. Så. Ska vi se här om vi kan få lite fingerprints här någonstans. Ah! Fingerprints! Fingerprints! Wow! I'm doing good! Nej! Nej! Jag hittar inget annat ställe! Fan, okej, okay, det är... Det är kört. Det är så kört. Det är kört. Så länge jag inte kan... Jag vill inte veta. Det är typiskt mig. Jag blir jätteglad och så är det någon som ska komma och förstöra dig. Jag är beredd att stänga dörrjävlarna, din jävel. Nej, vad fan tänder han är... Vart är han? Aha. Vart är han? Uh-oh. Typ mitt emot. Uh-oh. Han är på väg ner. Han är på väg ner. Okej, bra. Jag gör mig garderoben på övervåningen här nämligen. Hallå, behöver du eltandborste? Ja, tack. Men kom då. Så. Fingerprints var det. Var fan la jag kameran? Där la jag kameran. Så gick han inte i saltet! Vilken jävel. Okej, vart var det vi hade? Okej. Du! Håller dig borta från mig. Men la jag inte ut en... sån bok också? AAAAAH! Oh! Går det bra för dig? Nej, jag såg hans skepnad, förstår du? Jag har hittat vad han spanar. Kan du kolla om han har skrivit i boken? Var fan ligger boken då? Övervåningen. Jag ser inte det. Fuck! Jag tyckte jag såg att han hade skrivit någonting, men jag vet inte. Fan. Vad fan är han? Ja, jag hör han knappt. Men hallå, kan det vara över snart? Snälla. Jaha, tja. Borta. Nu gör vi detta fort som fan. Han börjar bli sur den här jäveln. Ja.
Okej, vi har ghostwriting. Frugan har väl lämnat honom en... Vi har ghostwriting. Oh, nice. Frugan har väl lämnat honom eller något. Ja, men lite så. Men... Men kan, inte väldigt bättre spöke. Kan du gå i sand... Vet du vad? Jag kanske borde ta sanity pills. Okej, men då är det spiritboxen vi kan sätta oss och prata i. Och så är jag redo att fotografera den jäveln. Det är så här att vi droppar den lite snabbt. Så, och så plockar vi upp EMF:en, lägger vi den där. Och så vill jag plocka upp kameran igen. Okej. Okay. How old are you? Okej. Okay. Where are you? Sluta gå nu. Where are you? How old are you? Vad kan man fråga mer? Hallå? Inte fan vet jag. Are you angry at me? Yes. Where are you? Ska jag vara lite dum här kanske? No. Fuck you. Ska jag säga show yourself? No. Show yourself! Hey. How old are you? Did you enjoy killing my friend Cassie? Do you think I'm thick? Do you think? Am I thick? Yes. Men testa ställa lite mer där min koppe. Nej, han spanar ju där. Nej. Du sa ju det. Shh, och jag såg. Okej. Okay. Where are you? How old are you? Cassie! Ja? Sluta öppna dörrar. Nej. Ah! Nu går vi. Varför blir jag rätt som redan är död liksom? Nej. Jag skiter i den där bilden. Ja, det är lugnt alltså. Finns säkert någonting på vuxensidor på nätet någonstans. Det är bara att googla. Okej. Okay. Spiritbox. En spirit alltså. Nice. Yes. Okej. Okay. Yes. Hey okay. Ho, let's go. Har du fixat allting? Ja. Oh. Är du i lastbilen? Ja. Oh. Okej, okay, då åker vi. Nu drar vi härifrån. Ah, men det... Kan man räkna det som sin första solo eller? Wow. Absolut. I did good. Hyfsat i alla fall. Ja du. Vi får tänka på att du stod faktiskt upp. Så de kanske trodde att du levde liksom. Precis. Bara fejkade din död. De bara, nej, kolla. Men jag tyckte att det var konstigt att vi inte fick den där ghost event dock. Ja. Liksom, jag var ju med om flera. Och sen din död. Mm. Jag tycker om att de har lagt till den här statistiken på tal om ingenting. Ja. Vi har jättekul här nu. Vi är antingen farmhouse, high school eller asylum. Amount of... Ja, men vi fick inga ghost events. Nej.
Men jag tror fan att det inte ville sitta då. Farmhouse är den minsta, va? Ja, de. Mm. Ja, köper den.